Tjena och välkommen till Kumla TV igen. Står här med Mattias Nilsson efter dagens bortavinst mot Lindlöven. Känslan just nu? Ja, det är väldigt skönt att vinna ett derby. Det satt hårt inne, vi slarvade lite, men vi lyckas reda ut det där till slut. Så väldigt skönt. Ja, det var riktigt skön vinst alltså. Ja. Och känslan att vara tillbaka i Lindesberg och lira. Du spelade förra säsongen. Ja, det är lite speciellt eftersom jag har varit här förra säsongen. Men väldigt roligt och skönt att vi kan åka hit och vinna framförallt. Ja, mycket skönt. Ska vi tacka för oss? Ja, det gör vi det.